Ej Svartis. Malmö FF som var rankade väldigt högt upp i Allsvenskan 2019, som just nu inte ens ligger topp 10. Tror du ni ens kommer ha några problem när ni möts? Ja, det är ju ganska komiskt att Malmö FF placerar sig på en 9:e plats just nu i Allsvenskan. Och jag tror att vi kommer att lösa den matchen mot just dem. Men vi ska fokusera på vårat IFK Göteborg. Och om du vill ha chansen att vara med på en sån här video, en presskonferens, vi kommer kanske köra 2 stycken i framtiden. Jag går in på min Instagram här, Alex Wallis med 2 på slutet, och skicka in din fråga så kommer jag öppna alla och sen kolla vilken vi kör på. Hallå allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video på YouTube. Och Alex Wallis är tillbaka med lite IFK Göteborg karriärläge, det som ni har varit så grymma på att supporta. Och den här kommentaren, ja vad säger man, jag blir så jävla glad av såna här kommentarer. Fortsätt skriva de här kommentarerna, jag blir alldeles till mig. I kommentarsfältet så kommer jag skriva 2 stycken spelare. Det är de 2 ni kommer rösta på vem som blev den här episodens spelare. Men kolla hela videon och sen gilla den spelaren ni gillade bäst. Och ni får heller såklart inte glömma att gilla videon, prenumerera på kanalen och sätta på notifikationer så ni vet exakt när nästa video kommer. Men kolla här, Vibe ska vara lagkapten. Många sa vi måste ändra det, och det är klart vi gör det också. Vibe kommer ta över kaptensbinden och nu ska vi köra 3 matcher. Men innan vi går in i första matchen mot AIK så ska jag visa mina anvisningar hur jag väljer att ställa upp laget. Så lite förändringar har jag gjort. Vi bänkar Sosa. Många av er har kritiserat mig som fotbollstränare och sagt att fan Svanis, nu får du fan bänka Sosa. Det har vi gjort nu. Han är på bänken, men han kommer att få starta mer matcher. Men i alla fall, Nygren startar. Inget speciellt i hans anvisningar. Vad som är lite annorlunda är att håll positionen som Karishvili göra. Vibe ska ha en friare roll i laget och han ska stanna offensivt. Sen har vi alltså våra defensiva mittar. Kom upp i anfallet, det är Tokos uppgift. Erlingmark ska stanna, skära av lite passningar och så vidare. Lagemyr glömde jag faktiskt ändra här, men han ska ha lite mer friare roll. Lustig, upp i anfall, han ska bara pang upp. Och Augustinsson ska stanna vid försvar. De här anvisningarna är viktigare än vad man tror. Så att ett tips till mig: använd anvisningar, det är faktiskt bra i spelet. En sak jag har tänkt på som ni måste skriva i kommentarerna, det är i katalogen här. Vi kan scouta ett framtidsnamn och det skulle vara skitkul, för att vi har många spelare i vårt lag som inte riktigt är med i spelet. Många unga talanger i Göteborg som inte är med i spelet. Så därför hade vi kunnat scouta ett framtidsnamn, få en sjuk spelare i laget, en sjuk svensk talang. Skriv i kommentarerna, ska vi köpa en sån här scouta ett framtidsnamn eller inte? Ja eller nej? Gilla varandras kommentarer. Ja, det florerar bengaler, tifon, rökbomber och allting. Synd att inte det finns ett FIFA, det har varit riktigt nice, en riktig stämning. Det är ett stort möte där, Svanis Army. Och ni har varit jävligt bra, många av er har skickat in mycket frågor också till presskonferensen. Jag tar inte med alla, bara så ni vet. Men fortsätt skicka in om inte din kommer, för någon gång, ja, då är det din tur. Och nu kommer bollen in i mitten, Goitom skjuter! Elionossi, bra brytning, Kalisir. Det är ju fint alltså. Anestis. Och Gnaget kommer fram, Elionossi skjuter, Anestis. Elionossi, de har pressen, Ado. Nu måste alla AIK-fans hashtagga Gnaget i kommentarerna. Gnaget. Okej, lugna ner spelet, hitta lite enkla passningar nu. Vibe har med sig Lustig på kanten som ska ha sin offensiva roll. Får han också det? Det får han också. Här får han bollen, ska skicka in den i mitten. Det gör han, och den når ju nästan huvudet. Vibe, dålig touch. Hissnande siffror, 6-0 i skott till Gnaget. En problematisk första halvlek, matchfaktan, det är 7-0 i skott till AIK. Det är inga bra siffror, men ni tror på mig va? Då skriver ni hashtag Göteborg eller något annat bra. Toko in i mitten till Lagemyr. Djupet går Nygren! Nygren! Han har för dåliga avslut. Shit, det är jag som är fan dålig på att avsluta. 55 minuter är spelade. Vi ska göra vårt första byte. Vi ska ta in Sosa från Lagemyr. Sosa tar vi in där. Så, vi har fortfarande 2. En oavgjord och en förlust här hemma. Så att en seger hade ju inte suttit fel. Det är dags nu. Nygren, bra samarbete med Vibe. Kan han få tillbaka bollen? Det är bra spel alltså. Boom! Han är så trött nu, Benjamin Nygren.
Lägger upp den för Karishvili att jobba på, men AIK är bra alltså. Det finns faktiskt jättegoda saker att ta med sig från den här andra halvleken. Vi spelar 0-0 mot ett starkt, starkt AIK som går upp i serieledning nu. Vi ligger bara 3 poäng bakom, så att in nästa match. Vi kommer att simulera här borta mot Dalkurd, men en sak jag har tänkt på, det är att vi måste, jag tror att vi ska gå över till en defensiv roll redan från början, eller defensiv taktik. Nu är de 1-0 här, vilket är väldigt frustrerande. Kom igen nu då, Göteborg. 1-1 Karishvili, 2-1 Sosa sitt första mål. Just det, jag la ju till vissa bättre spelare nu i stats för att kunna ha en chans i simuleringen här. Men en defensivare taktik, det måste vi ha med samma anvisningar. Och vi vinner väl den här matchen. Det gör vi! Sosa och Karishvili. Pang! AIK tappade poäng i deras senaste match. Vi möter BK Häcken som har 13 poäng. Vi har 2 poäng ner. Göteborgs derby. Vi hoppar rakt in i det. Vi kör en defensiv taktik nu. Let's go! Trots att Sosas mål på straff så får han ändå chanser från start här. Han gjorde ju trots allt mål senast, så att nu kör vi här. Nu ska vi fan producera mål i den här matchen. Vi ska vinna derbyt. Jeremejeff, så nära. Alltså spelet, det där är så jävla konstigt alltså, helt seriöst. Alltså hur funkar ens det här spelet ibland? What the fuck alltså? Domaren! Selik in till Jeremejeff och där borde vi ha 1-0 för Häcken. Men det är en bra räddning av Anestis återigen. Och så är det bra försvarsspel där och bara bort med bollen. Otack. Ut på kanten, Selik in. Vi har tur nu, vi har tur faktiskt. Erlingmark hittar ut. Lagemyr i mitten går Sosa, det där ska inte vara offside. Och så vänder vi över på vänsterfoten och så är det mål. Nej, va? Hur missar Karishvili? Det är så snyggt alltså. Jag vet att jag är tjötig, men det är det svåraste vi kör på. Det är inte så jäkla enkelt som ni kanske tror. Men där är det mycket fint. Lagemyr ut på kanten för Karishvili. Ja, det är jättebra försvarsspel. Lasse Vibe tar sig in i mitten fram till Sosa. Här då. Här ska vi. 1-0 för IFK Göteborg. Och nu gör han sitt första spelmål. Det är Sosa. Ja, jag var helt seriöst nervös för att den där inte skulle gå in, men det gör den. Och vi kommer att ta in Eriksson istället för Erlingmark. Nygren får hjälp av Sosa. Som... Nej, jag greenar inte det. Riktigt, riktigt nice, hörni, som vi grisar oss till segern i den här matchen. Det är 3 poäng som räknas och vi tar 3 poäng. Då spelar det ingen roll. Och Sosa tar sig upp till overall 70. Och jag säger det återigen, jag är supertaggad på att ta in en sån här ung talang, scouta ett framtidsnamn. Om ni är det, skriv i kommentarerna, det hade ju varit fränt. Och kolla, vi är delad etta just nu i serien. Shit, Hammarby, ja det är väldigt jämnt. Och vi möter Elfsborg tror jag. Riktigt toppmatch. Nej, alltså i den här matchen vill jag se lite mer kreativitet, lite mer fint spel i laget. Så att jag kommer kanske förändra lite formation, kanske lite i laget ifall det inte fungerar på direkten. Jag måste börja lugna mig när jag spelar. Och så går vi in och vinner den här matchen nu. Sosa, 2 mål på 2 matcher. Det ska bli mer. Och om ni har kollat ända tills nu, hashtagga Alex Vanis. Och följ mig gärna på Snapchat också. Jag lägger till alla som vänner. Jag heter Alex Vanis där. Så att gå in där på Snapchat, lägg till mig. Jag är väldigt aktiv där just nu. Lagemyr upp till Toko. I mitten finns ju ytor alltså. Vibe hittar fram till Sosa. Vänder. Det blir lite för mycket där då. Ska vi ändå trockla in den? In till Patrik Karlsson. Lagemyr. Karishvili hittar upp en fin passning. Ska vi lägga den på djupet också mot Sosa? Sosa skjuter i mål! Neymar Junior Mini är här i Göteborg. Alltså det där avslutet går ju fan ta om inte att... att göra. Alltså kolla här, han kommer på kanten, skjuter. Det är så fint. Alltså Sosa, kolla på det här avslutet. Det är så vackert. Eriksson, Lagemyr, hittar ut på kanten. Nu ska vi se här då. Vibe, in i mitten och... Det är frispark, för den här bollen var annars inne. Sibicki. Levi, in i mitten. Bort med den och Lustig, bra. Toko tar sig in i mitten och skjuter i mål!
Vi har 2-0 efter 38 minuter. Det där är fint alltså. Det där är också tekniskt fint, vackert. Och det är ju ett rivalmöte. Alltså det är så fint när han tar sig in i mitten. Det har varit halvtid, men vi bara kör på. Det är så jävla kul att se nu när vi spelar så bra alltså. Oh, fint. Toko. Lagemyr. För Sosa! Ja, varför inte liksom låta lite andra spelare spela när vi ändå har det så enkelt just nu. Wanderson får komma in mot Augustinsson. Första matchen. Ja, men för i helvete. Nu blir det farligt bakåt här. Issi Chucky. Vad är det för passning helt seriöst? Ah, fan. In till Sosa som hittar fram. Och så lägger vi nej! Eriksson fram mot Karishvili. Kan vi göra någonting i slutet här då? Karishvili med en fin passning. Skicka vidare den till Sosa som hittar in i mitten. Och så hittar vi också ett sista mål i matchen. En 3-0. Och vem är det om inte? Lagemyr. Afane såklart. Ursäkta. Afane är det som är sitt andra mål för säsongen. Och vi går helt enkelt rakt in i menyn. Nu. Och vad jag inte visade var att Sosa fick 9,5 i matchbetyg. Och vi ligger etta i tabellen. Vi ligger med 21 poäng. Etta. Vi har släppt in 5 mål minst i hela ligan. Och det känns faktiskt fantastiskt skönt. Nu får ni helt enkelt rösta i kommentarerna. Vem var bäst? Sosa eller Toko? Vi har i nästa episod match mot Norrköping. Bland annat också Malmö FF. Wow, vilken match det här kommer bli. Följ med på Instagram här, Alex Wanderson med 2-1 på slutet. Ni får det riktigt bra, jag älskar allihopa. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi i nästa video, ha det bra, hej!